Hej och välkommen till Resurs. Här sitter vi på personalkontoret, vi har bemanningen, en del av arbetsmarknadsenheten som finns här hos oss. Och sen har vi lönekontor och personalutvecklare som sitter här borta. Följ med mig ska jag visa vart vi håller till på dagarna. Här sitter personalutvecklare och lönehandläggare tillsammans med lönespecialist och jag. Och det är jag som heter Eva Danielsvik och jag jobbar som personalchef hos oss sedan drygt 1,5 månad tillbaka. Vi vill passa på att presentera oss lite grann här för er idag. Det är ju så här att vi är inte ute i verksamheten så mycket som vi vanligtvis tänker oss att vi ska vara utifrån coronasituationen. Det är också väldigt lugnt på kontoret här i stort. Men just idag så har jag faktiskt sällskap av våra personalutvecklare som finns i korridoren. Vi har Malin. Här har vi Anna Persson. Och längst ner, häng med, så har vi Hanna. Hej, hej! Det är ju så att vi på personalkontoret har ju ett ganska brett uppdrag. Jag vill bara genom att visa oss på det här sättet tala om att vi finns, att vi är en resurs för organisationen och att vi just nu pysslar väldigt intensivt med arbetet med vår lönerevision för 2021. Därtill kommer ni att se mycket av oss när det handlar om arbetsmiljöfrågor och hälsoarbetet senare under året. Du som medarbetare i Malungsälens kommun kan ju i lite olika situationer komma i kontakt med oss på personalkontoret. Vi finns ju till som råd och stöd till våra chefer i vardagen, men vi är också jättegärna ett stöd till våra medarbetare, våra fackliga organisationer och våra skyddsombud, där vi har mycket kontaktytor. Några av de situationer där du som medarbetare kan komma att träffa på oss, det är bland annat i rekryteringar, i arbetsmiljöarbete, i rehabiliteringsärenden eller till exempel om man bedriver ett förändringsarbete där också kanske den fackliga organisationen och skyddsombudet är involverat.